Vintergatorna avslöjar detaljer om skapelsen. Överallt mellan stjärnorna finns budskap i form av partiklar från universums barndom. Idag kan forskarna studera skapelsen via raketprover från rymden. God afton och välkomna till Vetenskapens värld igen. Ikväll så ska vi berätta om skapelsen, alltså om hur forskarna anser att universum skapades för 15 miljarder år sedan. Planeter och stjärnor och svarta hål är ju märkliga fenomen, men det största mysteriet av alla det är det som finns mellan dem. Där har vi tidigare bara sett en enorm tomhet, men det är långt ifrån tomt. Det är tvärtom just där som dagens forskare hoppas hitta svaren på frågorna om universum och dess tillkomst. Och idag så kartläggs dessutom detta universum via fantastiska stjärnkartor som vi strax ska se. Christian Peters berättar om forskarnas nya universum. Överallt på natthimlen kan vi se ljus och mörker, mörker och ljus. I århundraden har astronomer inte brytt sig om mörkret. De har bara studerat det som strålar av ljus. Idag är det annorlunda. Idag är synligt ljus bara ett sätt att utforska universum. Astronomerna kan mäta strålning av många olika slag och kan nu se också det som tidigare var osynligt. Idag vet forskarna att mörker inte är detsamma som tomrum. Vera Rubin är astronom vid Carnegie-institutet i Washington. Hon har haft en nyckelroll vid upptäckandet av det som kallas för mörk materia. Astronom blev hon för att hon var nyfiken. I started looking at the sky probably at age 10 to 12. I just got hooked on watching the stars. Within a short period of time, I really got more interested in watching the sky than in going to sleep. So I went to the library, read books, built a little telescope, and just decided I wanted to be an astronomer. Rubin studerar stjärnljus på fotoplåtar. Här ser hon hur vintergatorna rör sig. En galax består av stjärnor och gas som hålls samman av gravitation. Astronomerna trodde tidigare att en galax gravitationskraft kom från dess lysande centrum där de flesta stjärnorna finns. Vore det så skulle stjärnorna nära centrum kretsa snabbare än de långt ifrån. Men Rubin upptäckte att så var det inte. Med hjälp av sina fotoplåtar kunde hon se att de yttre stjärnorna rörde sig nästan lika fort som de längre in. Om tyngdkraften bara kom från de himlakroppar som lyser skulle stjärnorna längst ut inte kunna hålla sig kvar i sina banor utan hela vintergatan falla sönder. Det måste helt enkelt finnas mängder av materia som inte syns och som håller ihop en galax. I was really interested in learning something about the way the galaxies were made, were put together, how their mass was distributed. But I was not smart enough to think I was looking for mass, which we don't see. What's missing is the luminosity. So we know there is mass there. So a better name might have been the missing luminosity. That is, where is this matter? Dark matter is a good term. Unknown matter may be a good term, but the fact that it's dark is its most prominent characteristic. I like dark matter. In a galaxy, it looks like most of the light is at the center, and therefore we had expected that most of the mass would be at the center. And just like in the solar system, where most of the mass is at the sun, you expect that as things get farther and farther away, they orbit more slowly. And what we found is that these stars are going just as rapidly as those stars,
And we're forced to conclude that they're responding to a gravitational field we don't see. And that gravitational field must be composed of dark matter. The universe that we saw with our eyes and our telescopes and even our radio telescopes and infrared telescopes was only a very small fraction of the total universe. That when we look at stars and galaxies, we're only seeing 5 or 10% of what's there. And so the significance is that it really raises the question as to what the rest of the matter in the universe is and what it's like. I mean, you can dream up anything if you have 90% of the mass of the universe to play with. So the job of astronomers, certainly the job of observers in the next generation, is to try and figure out how to get a handle on what this dark matter really is. Tyngdkraften har en viktig funktion i universum. Planeter, stjärnor och galaxer, allt hålls samman av gravitationen. Tyngdkraften har till och med grepp om de små partiklar som bildar själva ljuset. Gravitationen från ett stort föremål kan kröka ljuset. Tyngden fungerar som en lins som förvrider bilden av bakgrunden. Astronomerna kan se krökta bilder som böjer sig som bågar. Ljuset kröks av all materia som finns framför den. Det spelar ingen roll om det är lysande stjärnor eller om det är någonting okänt som är mörkt och osynligt. Vid Andernas fot i Chile ligger Cerro-Tololo-observatoriet. Här letar Tony Tyson efter mörk materia. Tony Tyson är bara intresserad av de ställen på stjärnhimlen som ser ut att vara helt tomma. See anything interesting? Places where there aren't things like that? It seems a little strange for astronomers to do to look at places in the sky where there's nothing, but in fact, what we found was that there were just lots and lots of galaxies in these rather tiny fields where there just happened to be nothing on these photographic plates. We found 1,000, typically 1,000 faint blue galaxies. Galaxerna är universums synliga byggstenar. Det vanligaste är att de finns i klungor som kan innehålla flera tusen stycken. Men också mellan de här öarna av stjärnor finns det ljus. Där finns det svaga blå ljuset från galaxer som ligger ännu längre bort. Tyson använder sig av sådana galaxer för att hitta det okända i rymden. Ljuset från de här galaxerna har en lång väg att vandra och chansen är stor att ljuset någonstans på vägen måste stöta på mörk materia som kröker ljuset till bågar. Knowing that the sky is peppered with this backdrop of roughly 20 billion faint galaxies, we can use those faint galaxies as a tool to study the foreground dark matter. Well, That's certainly a candidate, isn't it? Yeah, as is that one. I natt ska Tyson använda det största teleskopet på Cerro-Tololo. I can move it down if you want. Thank you. Tyson har bara några få nätter per år vid det här teleskopet, så observationspasset har noga planerats i förväg. Every second counts. This is a big telescope, and we get very little time on big telescopes. It's very highly competitive, and we have lots and lots of observing to do. I natt ska teleskopet riktas mot flera olika mål. Med tabeller och stjärnkartor hittar han rätt. För att hitta krökta ljusbågar måste Tyson se så långt ut i rymden som det överhuvudtaget går att göra idag.
Teleskopet ska fiska upp ljus som började sin färd mot jorden för 12 miljarder år sedan. Tyson ser alltså 12 miljarder år tillbaka i tiden, som är den tid då de första galaxerna bildades. Tysons första anhalt är en till synes helt tom del i rymden. Bakgrundsgalaxerna är mycket blekare än natthimlens naturliga färg. För att hitta galaxerna bland störningar i instrumentet svänger han på teleskopet. Efter en stund framträder de svaga blå galaxerna. De ligger så långt bort att ljuset kan ha blivit krökt till bågar på vägen till oss. Genom att hitta bågarna kan Tyson få en bild av hur mycket mörk materia det finns i rymden. The more significant thing about what we're doing currently is that this is the first time that we've been able to actually see dark matter, actually image the stuff and get a picture of it. And these pictures, the way it appears on the picture, if it's clumped or stringy or just a nice little round blob, I think is going to end up telling us something about its nature and about the history of the universe and the way things eventually clump together under their mutual gravitational attraction. Hela natten pågår jakten efter bågar och den här natten är ovanligt framgångsrik. Well, I thought I convinced myself a few minutes ago that I could see some more blue arcs in this thing, but we'll have to wait for the data reduction. Okay. Can you guide on that? This is the final production image in color. These fuzzy yellow things and fuzzy red things, those are the galaxies that are in the cluster in the foreground. And see all these blue guys? Those are all distant galaxies, way, way behind the cluster, many times further behind the cluster. And there are visible by eye many examples in these blue galaxies where they're aligned along circles centered on the center of the cluster. So these galaxies have been stretched. Their images have been stretched by the gravitational lens effect of the cluster. All the mass in the cluster causes these galaxies to appear at a different place on the sky than they would have otherwise. And as a result, their images have also been distorted systematically into these segments of circles around the center. Med hjälp av stickprov över himlen kan Tyson konstatera att mer än 9/10 av universum är osynligt. Minst 90% av det som finns i rymden kan vi inte se. Well, it's quite possible, in fact very probable, that the dark matter actually controls the fate of our universe, in the sense that it appears there's so much of it around that it dominates the gravity of ordinary systems. You know, astronomy is biased towards things that glow in the dark, and it's sort of amazing to think that when you look out at the night sky that there might be 10 or 50 times as much stuff out there that you really don't see, that in fact is controlling the fate of stars and galaxies and the universe as a whole. This kind of research isn't very glamorous. It's a lot of hard work. The observing can go well sometimes not. It's long hours, and the successes are occasional, but when they happen, it's fun. There'll be generations of researchers after me who will still be researching the dark matter problem.
Basically, all we're trying to do is to provide some limits to how it clusters and where it is so that people can try to understand what it is. Okay, well, being optimistic, I'll put the tape on anyway. There is an aspect of being close to nature, of being alone with nature, in fact, that science has, not just astronomy, but any kind of scientific research. Den stora frågan för dagens astronomer är vad mörk materia egentligen är. Om det finns 9 gånger mer av mörk materia än det finns av synliga stjärnor och planeter så måste förklaringen finnas i universums tillkomst. Allt i universum uppstod en gång i ett och samma ögonblick. Än idag rusar partiklar från skapelsen genom rymden. Och idag vet vi inte vad det är för partiklar som dominerar det som vi kallar för universum. Well, I think life on Earth has a lot to do with the universe as a whole. I think our perception of ourselves is somehow shaped by the way we view the universe around us. But it's difficult to go through life realizing that over 90% of everything in the universe is something you know nothing about, and it may be made out of particles that are zipping through your body even now. I think it's certainly worthwhile trying to answer that question, build machines that will try to answer that question. Unless you take the risk and build the equipment and design the experiment and ask the question, you don't ever get any closer to the answer, and you don't ever get any closer to nature. It's totally up to the We have to programmer. write something like that, because he writes something like that yesterday, but I don't know what. Tyson är en av många astronomer som spanar efter ljusbågar. Jakten efter mörk materia är idag allt intensivare vid observatorier över hela världen. Allt det vi ser i rymden, alla stjärnor och alla vintergator är bara toppen av ett större universum försänkt i mörker. Vid Howard i Massachusetts närmar sig forskarna samma gåta från ett annat håll. Margaret Geller och John Huckra leder ett gigantiskt projekt som går ut på att göra upp kartor över de galaxer vi kan se. One is not going to explore the whole universe because it's enormous. In fact, it's really hard even for those of us who work on it directly to imagine its size. So what we do is we pick out something we can do to try to start making this map. We pick out something, a small piece, to start the process. And what we've learned in starting that process is that there are patterns. There are things that you can describe. It's not just an uninteresting random distribution of galaxies. There are striking patterns, and that makes it exciting, and it makes you want to know more. Gellers och Huckras kartor visar att galaxernas spridning i rymden inte är slumpmässig. Istället finns här komplicerade mönster och strukturer. The structures that you can see in these maps that we have, these are circular slices of distributions of the galaxies around us. In both of these maps, we're at the center of the map. Okay. You can see some very dense, sort of finger-like structures that are pointed right at us. This one here happens to be the Virgo cluster. You can also see the large empty regions, the voids, almost circular in shape in many of these things.
which in fact occupy most of the volume of the universe. Most of the universe is not particularly densely filled with galaxies, but 80% or 90% of the universe is fairly empty. Frågan om hur galaxerna uppstår har alltid lockat astronomer. Nu ställs de inför ett ännu större problem, nämligen att försöka förklara varför de bildar stora mönster. Sedan urminnes tider har stjärnskådare identifierat mönster som stjärnorna bildar på himlen. I tusentals år har stjärnkartorna varit platta och bara visat längd och höjd. Djupet i rymden, det vill säga avståndet från oss till stjärnorna, kom inte med. Idag vet vi avståndet till många stjärnor, men är osäkra på avstånden till många galaxer. För att göra en tredimensionell karta har Geller och Hackra tagit fram avståndet från jorden till över 11 000 galaxer. För varje galax har de börjat med ett besök i arkivet i källaren. Här i källaren på Centret för astrofysik finns hela stjärnhimlen i fotoarkivet. På negativen ser galaxer och stjärnor ut som mörka prickar på en ljus bakgrund. It is 956 plus 1927. Oh, 956 plus 1537. Namn och nummer på varje galax tas fram och positionen på himlen. Hackra tar en serie fotografier av kartans detaljer. Det är fotografier som man ska ha med sig när han gör egna observationer. I ett teleskop ska han själv kontrollera varje position på varje galax. Det är ett tålamodsprövande arbete, men motivationen är stark. För astronomer är det en förbryllande motsättning mellan det avancerade mönster som galaxerna har i rymden och det kaos ur vilket de en gång uppstod. The data that exist in a lot of different forms, cosmic background radiation, the galaxy distribution, everything all like that, are not particularly doing very well with respect to one another. There's something that's missing from the way we see the universe. And I suppose my hope as an individual is that by making observations, maybe we'll find the missing link, the key that will allow us to unlock this puzzle. På Mount Hopkins i Arizona utför Hackra sina observationer. En stjärnklar natt kan han mäta avståndet till så många som 60 galaxer. Hans personliga rekord är 62 stycken en lång och kall vinternatt. Hackra analyserar ljuset från varje enskild galax för att kunna bestämma avståndet till jorden. I Massachusetts sorterar Margaret alla observationerna för att få underlag till en karta. Kartan är formad som en skiva med spetsen vid observatoriet på jorden. Det är ett tvärsnitt av rymden som når hundratals miljoner ljusår ut från jorden och som är stor nog för att rymma tusentals galaxer. Med hjälp av sina avståndsmätningar placerar de ut galaxerna på rätt avstånd i rymden. When we had finished the first slice, we saw a remarkable pattern, which looks like this. And what are we looking at here? Well, our strip across the sky runs like this, and we sit here on the Earth, and we look out 450 million light years into the universe. And each of these points represents a galaxy comparable with the Milky Way. So each of these points, each of these 1,100 points, is a galaxy containing billions and billions of stars. Den första skivan av himlen väckte stor uppmärksamhet bland astronomer. Alla förvånades av de mönster som uppstod på kartan. You can see that there's a remarkable pattern in this plot, that the galaxies aren't just randomly distributed. It's a pattern you can look away from and remember. In fact, many people describe it as being a little man. You can see his torso here and his legs. But more generally, what you see is that there are regions where there are very few, if any, galaxies like this, and we call these voids.
These are huge dark regions, 150 million light years across, and there are thin structures where the galaxies lie. And you can see that you see these apparently coherent structures which thread all the way across the survey. And when we map other slices, we can map slices to the north and south of this. We see this structure again and again and again. So it turns out that it's a huge sheet, and it's the structure we call the Great Wall. Den stora muren är den största kända strukturen i universum och består av ett glest mönster av galaxer som spänner över 500 miljoner ljusår i rymden. Andra astronomer har fortsatt med att lägga till ytterligare skivor till den ursprungliga kartan. De nya skivorna visar att mönstret oavbrutet fortsätter ut i rymden. Kartorna används redan i undervisningen för studenterna på Howard. So now what we're going to do is build up the survey slice by slice and just stop when you think the structure matches. En student får föra ner en nygjord skiva på dataskärmen. Alla skivorna tillsammans visar upp ett ofantligt mönster av galaxer som mäter hundratals miljoner ljusår tvärs över. And what you see is that there are very large regions which are dark, and that the galaxies are in thin structures which surround or nearly surround them. Strukturerna är så stora att de måste ha uppstått vid ett tidigt stadium i universums historia. The problem with these patterns is that they're enormous. So the universe now has large irregularities, very large irregularities, much larger than people had expected. And we think we know that early on the universe was very smooth. Ur ett kaos av materia föddes jättelika mönster. Mönstren är för stora för att ha hunnit växa fram bit för bit. De måste ha funnits där ända från rymdens allra första början. Universum föddes på ett ögonblick. Då fanns bara ett bländande ljussken och ett kaos av partiklar mindre än atomer. Inga atomkärnor fanns i den intensiva hettan. Först efter hundratusentals år hade universum svalnat så mycket att partiklarna kunde bilda enkla atomer. Det tog sedan 100 miljoner år innan atomerna bildade de kylande gaser som så småningom skulle föda fram galaxer. Gravitationen drog ihop gaserna. Inuti galaxerna blev ansamlingen av gas så tät att den satte igång kärnreaktioner som födde stjärnor. Den intensiva hettan från de här processerna i universums barndom har minskat kraftigt, men den har inte helt försvunnit. Genom att studera den lilla värme som ännu finns kvar sedan universums första ögonblick hoppas forskarna kunna förstå hur begynnelsens kaos blev till det kosmos vi ser idag. California-universitetet i Berkeley har en av världens ledande institutioner för fysik och astronomi. Newton's law basically gives us what the frequency is. Här arbetar Andrew Lang som forskare och lärare. Hans specialitet är den värme som finns kvar från universums tillkomst. Jorden bestrålas hela tiden med värme från skapelsen. Men jordens atmosfär tar bort det mesta av strålningen. Och därför görs mätningarna bäst utanför atmosfären. Andrew Lang ska samarbeta med Dr. Toshio Matsumoto från Japan. Han är chef för den japanska raketbasen vid Nagoya-universitetet i Japan. För det gemensamma projektet ska Lang konstruera nya mätinstrument och japanerna skjuta upp raketen. We could measure the performance, and that should show us, whether or not it's possible. Before you come to Japan? Oh, we want to have the whole filter finished before we go. No, maybe the first week in June. Some data in May. I think in order for this. De två har samarbetat en gång tidigare för 5 år sedan. Resultatet den gången överraskade många astronomer som sysslar med frågan om universums uppkomst.
When we flew the 87 flight, the instrument worked pretty much flawlessly. And so we were able to read the results off the chart record right after the flight in a very rough sense. And we knew immediately that there was something interesting there. Astronomerna väntade sig att värmestrålningen skulle följa en välbekant kurva för energi vid olika frekvenser. Men experimentet mätte upp nästan dubbelt så mycket energi vid 2 nyckelfrekvenser. Det skulle peka på någonting okänt i universums barndom vid den tid då galaxerna bildades. Men de här resultaten var så osäkra att man nu kommit överens om att göra om mätningarna en gång till. Vi ser allt i universum som det en gång var och inte som det är just nu. Vår stjärna solen visar sig som den var för 8 minuter sedan. Det är så lång tid som det tar för solljuset att nå fram till oss. När vi ser en galax som ligger 4000 ljusår bort ser vi 4000 år tillbaka i tiden. Den stora Andromeda-galaxen strålar ut ett ljus som är 2 miljoner år gammalt när det når oss. Vid gränsen för vad vi kan observera finns objekt som ligger 12 miljarder ljusår bort. Vad som finns bortom dem vet vi inte. Om vi kunde se ända bort till tidernas begynnelse skulle vi hitta en vägg av ljus. Det tidiga universums smältugn. Kvar av det ljuset finns lite värme överallt i rymden. Och det är den värmen som Lang ska använda som en kikare till det tidiga universum. Det här är Okinawa-bukten i Japan. En fiskeby på en av Japans sydligaste öar. Här ligger Kagoshima Space Center, en av Japans viktigaste raketbaser. Andrew Lang är på plats i Japan för att få vara med om uppskjutningen. Det är nervöst för alla parter. På den här uppskjutningen ska japanerna pröva en helt ny raket. Lang och sin sida har byggt helt nya instrument som ska testas för första gången. Matsumoto är utsatt för hård press av den japanska rymdstyrelsen. Han har fått en snäv tidtabell som måste följas exakt. För Lang berättar han att han fått bygga om raketen i sista minuten. Allt beror på den lokala fiskeflottan som protesterat mot uppskjutningen. Raketsplitter skulle kunna falla ner på deras båtar. Och därför måste uppskjutningen göras innan fiskesäsongen börjar. Uppskjutningen ska ske redan om en vecka. Och än så länge ser allt ut att kunna bli färdigt i tid. If the Big Bang, or the beginnings of the universe, was very, very hot, then the universe would be glowing at that time, in much the way that our own sun radiates now. And in fact, we might be able to observe the glow, the relic radiation that's left over from the early universe now. And this heat from the early universe enters our instrument and is focused onto a number of
detectors here. And inside each of these small aluminum caps is a very tiny flake of diamond, which has been coated so that it will absorb that radiation. And it heats up by a very small amount, perhaps only a 10 millionth of a degree. But we're able to measure that using a very sensitive thermometer, and then radio that measurement back down to the ground. So it's in principle the same as if I were holding up my hand to the sun and just feeling the warmth of the sun on my hand. This is a sensitive way in which we can try to measure the same sort of heat from the early universe. Damm och till och med fingeravtryck kan förstöra de känsliga mätningarna. Och därför rengörs allting med alkohol. Ett paraply viras runt instrumenten. Paraplyet ska efter uppskjutningen veckla ut sig och skydda instrumenten mot raketens hetta och gaser. Det mest enahanda och tidskrävande momentet är nedkylningen. Instrumenten ska kylas ner till flera 100 minusgrader så att de blir tillräckligt känsliga för att känna av de svaga värmeresterna från universums skapelse. En enda liten raket som går upp några tusen kilometer från jorden ska ge forskarna ny kunskap om hur galaxer i rymden bildas. There is a puzzle that exists now, and from studying the background radiation, which is coming from the very early universe, what we can tell is that at a time of a few 100,000 years old, the universe was very, very smooth and really featureless. All that existed was a diffuse gas, and there weren't any stars or galaxies. But if we look around us today, the universe is a very complicated place, and it's organized into galaxies. Those galaxies tend to congregate into clusters, and those clusters are congregated into even larger structures. And the question is, how do you get from just this gas, which is completely featureless, we think, to the very complicated distribution of matter today? All of that had to happen somewhere between the time when the universe was a little less than 1 million years old and the time when it was about 1 billion years old. And no one understands how that did happen. Det finns ett stort gap i vår kunskap om universum. Det är alla de tidsrymder som ligger bortom den gräns till vilken vi kan se stjärnor och galaxer. Här är värmestrålningen det enda spår som leder oss direkt till universums barndom. So that's a mystery. And one of the ways that we hope that we can attack that is by studying the detailed properties of this radiation that had to come through that epoch, that dark period, to reach us today. Lagom till uppskjutningen kommer en tyfon. I flera dagar härjar kastvindar i stormens spår. Väderrapporterna är nedslående. En kastvind under uppskjutningen är förödande. Och nu ligger man 4 dagar efter tidtabellen. Rymdstyrelsen har redan hört av sig och klagat. Men dagen därpå har himlen klarnat. En ballong släpps upp för att kontrollera vindarna. Fiskarna har gått med på att stanna i hamnen extra dag. Ikväll kan raketen skjutas upp.
Teknikerna skulle helst ha velat gå igenom raketen en gång till, men nu är tiden ute. Trots risken för ett fiasko går det inte att vänta ett ögonblick till. Själva raketfärden varar bara i 10 minuter. Noskonen öppnas av en sprängladdning. Paraplyet vecklar ut sig och instrumenten kan börja mäta. Efter några minuter är det hela över. De färgade linjerna är mätningarna av värmestrålningen i rymden. Hey, look at this. Look at these signals. They're great. It's quiet. Oh, God. We got signals everywhere. That's just fantastic. Yeah. Resultatet av 2 års arbete är ett par pappersremsor på golvet. Boy, that'll start. No kidding. The performance of the instrument wasn't perfect. We got a little less data than we'd like, but the data we got looks very good indeed. In fact, it's much higher quality, I think, than our last rocket-borne experiment. So that really paid off, and we've found out what we wanted to know, I think, about the sky, although that we'll have to wait until we analyze the data a little bit more. Not so bad. We have good results found. Not complete, not perfect, but I'm pleased with that. Yeah. Not so bad. Men mycket snart sprider sig tvivlet. Mätningarna ser besynnerliga ut. Resultaten är inte alls de väntade. Någonting har gått helt fel. Tillbaka i USA öppnar sig en ny möjlighet för Lang. I Maryland ligger Goddard Space Flight Center. Här byggs en satellit som kallas PB, och nu ska den få ta över mätningarna. PB-satelliten är 2 våningar hög. Istället för den japanska raketens 10 minuter ska PB stanna flera år i rymden. Ansvarig för satelliten är John Mather. This is the Cosmic Background Explorer satellite here, the PB satellite, which is intended to observe the Big Bang of the universe, something that happened 15 billion years ago. This is the helium cryostat in here in the middle, and it's extremely sensitive to heat. The sun actually shines in from the side here and lights up these solar panels, which will provide power for all of the instruments and the transmitters and tape recorders and everything that we have on board. 700 watts it takes to run this spacecraft. And on the bottom, where I have my hand, is a place for a transmitter antenna that will send the data back down to the ground. That'll come down once a day. John Mather har ägnat många år av sitt liv hos sin satellit. Redan som student lämnade han in sitt första förslag om ett sånt här projekt för mätningar i rymden. PB kommer att bli en av de mest framgångsrika satelliterna i astronomins historia. Men när den sköts upp för 3 år sedan var den bara en av många idéer, precis som Langs misslyckade raket. Instrumenten på PB byggdes för att upptäcka mycket små avvikelser i värmestrålningen. We're looking back at the Big Bang itself, which people used to think was an extremely smooth and simple sort of Big Bang, no features, no anything.
And yet, when we looked into it, we found that this was one unusual example where, at least according to theory, there has to be some kind of primeval seed, some kind of primeval structure that would lead to the present-day structures that we see, where there are galaxies here and there, and there's a pattern of them. Galaxies are clustered in groups, and the groups are clustered in superclusters. And all of this is very much not random. So somehow we need to explain this present arrangement in order to understand how it all came to be. And we're trying to push our boundary of knowledge, our uncertainty, back as far as we can in time. And we can come pretty far back, but it's a long ways back to the Big Bang. När KB nått upp till sin bana fäller den ut värmeskydd, solpaneler och antenner. Omkring en vecka efter uppskjutningen börjar instrumenten att mäta. Uppskjutningsdagen var vädret perfekt och ingenting krånglade. Vid uppskjutningsplatsen står kollegorna i otålig väntan. The morning of Kobe launch, I was mostly thinking about, is this thing really going to work? Is that rocket going to blow up out there, as some rockets have? And is all of our efforts for all these many years going to go up in smoke? Mostly I was just thinking, well, there it goes. Congratulations, you survived the launch. Yes, I did. Thank you. It's a wonderful feeling. Den här satelliten lyckades med det som Langs raket inte klarade av. Värmen från skapelsen som färdats genom rymden i 15 miljarder år till oss gick att mäta. Idag är de här mätningarna vår viktigaste nyckel till förståelsen av universums uppkomst. Och det var alltså Christian Peters som berättade, och han hade också sammanställt det här programmet. Och jag ska tillägga att mätningarna via den här KB-satelliten, de pågår fortfarande. Och idag så tror forskarna faktiskt att de har hittat förklaringen till de mönster ute i rymden som skapat stjärnhoparna och galaxerna. Man har noterat små men tydliga temperaturskillnader i värmen från skapelseögonblicket. Och de håller man nu på att utvärdera betydelsen av. Nästa vecka så avslutar vi serien om vårt nya universum. Och då berättar vi om tyngdkraften som är universums kanske största gåta. Den ger upphov till närmast ofattbara fenomen ute i rymden. Och nu jagar forskarna gravitationens vågor i bokstavlig bemärkelse. Och detta berättar vi alltså om nästa söndag här i Vetenskapens värld. Och nu till vår sedvanliga avslutning. Här är Då och nu.
in balloons that man first rose above an Earth which had held him a prisoner to its surface for thousands of centuries. The first balloons were filled with heated air, like this one used by a latter-day stuntman to demonstrate the hard way of getting back to the hard, hard ground. But the Daredevil wasn't the only one to realize the balloon's potentialities. Scientists were to use it to probe the mysteries of space by rising higher and higher into the stratosphere. Some of these attempts were doomed to sudden failure. This Picard balloon never got far above the Earth, but Auguste Picard himself, here walking amid the ruins, had already ascended to 53,000 feet, and in America, the biggest stratosphere balloon of all was under construction. Called the Explorer 2nd, it was huge enough to house a circus. At night, in a natural bowl in the Black Hills of South Dakota, the Explorer 2nd was inflated. Next morning, with a crew of 3, it rose to 72,000 feet, the greatest height reached by human beings before or since. Now, coming down, it lands safely, its huge gas bag collapsing according to plan at the end of man's most stirring adventure into space. Today, it is difficult to remember that aeronauts first pinned their hopes of mass air travel on the blimp, while tending to overlook the newfangled airplane. The blimp was a streamlined balloon with motors added, and it could be refueled in midair if you brought along an extra gallon of gas. Tall-masted schooners were still in wide use back in 1918, when this blimp proved the maneuverability of the airship. As graceful as a flying whale, it almost sets down on the motorboat before it picks up its new passenger. An amazing feat, considering that just a few decades before, the steering of lighter-than-air craft had been mainly a matter of luck. Capable of hovering almost motionless over one spot, the blimp provided a perfect platform for parachute jumping, especially for students in for the agony of their first quick trip down. Here's a parachutist's eye view of his chute as it opens at last. Providing the closest close-up of a chutist ever filmed is this fellow, who seems determined to land smack on the camera's lens. In the cavalcade of blimps, here's a heart-shaped model, ideally suited for St. Valentine's Day. Now, where's he going? Like the balloon before it, the blimp became the stuntman's best friend. Every time this gentleman went for a joyride, he got it in the neck. By the mid-30s, the blimp was capable of some astonishing tricks of its own. Hovering directly over the world's tallest building, this airship picks up the afternoon mail. Leaving the Empire State behind, it's a trip out to sea for a special delivery to an ocean liner. Careful, mailman, that smokestack's not a mail slot. Now let's turn from the blimp to the biggest of lighter-than-air craft, the rigid airship, or Zeppelin. Used by Germany in World War I, some were shot down, but others got through to rain bombs on London. At war's end, France acquired the German-built Dixmude. Its complete disappearance with all hands remains a great unsolved mystery. In 1919, Britain, busily engaged on an extensive dirigible production program, unveiled her R-29. Nothing has ever approached the streamlined skinniness of this snake of the skies. The British R-33 suffered a broken nose in a runaway flight over the North Sea, but was brought home safely. The R-38, built by England for America, broke in half on a test flight, plunging into the River Humber and killing 45 of her crew. From Italy, the U.S. Navy purchased the Roma, a semi-rigid airship with a collapsible gas bag, but a solid keel attached beneath. In 1922, the Roma took off on a flight that was to be her last. Moments later, after plummeting to the earth and exploding, she lies below a smoking ruin. First American-built Zeppelin was the Shenandoah, daughter of the stars.
The wreckage of this $2 million ship dots the Ohio countryside after a sudden squall tore her apart in midair. 14 were killed, 27 miraculously escaped. In 1924, the Los Angeles joined the Navy. Soon she was performing remarkable feats like this carrier landing. But look where she drops her ballast. Two and a half times the size of the World War I Zeppelins, the Los Angeles settles down snugly. Now this graceful dirigible heads for her seagoing mooring mast aboard the airship tender USS Patoka. During 9 years of active service in all kinds of weather, the Los Angeles amassed a perfect safety record and set the stage for further lighter-than-air experiments. Ja, så gick det alltså till för 50-60 år sedan och människan har väl inte blivit mindre förvånande sedan dess. Därmed så tackar vi för oss och glöm alltså inte vårt nya universum nästa söndag. Tack och god afton.